Du Sebbe, om du backar lite där, så låtsas vi som jag står och undersöker någonting här. Och så kommer du sakta framåt mig. Så, ja. Yes. Ja, hej och välkomna till dagens undersökning. Mitt namn är Bo Nilsson och jag är forskare och chef för experimentet HSSL. Välkommen även till Sebbe, min assistent och lärling. Han ska nu agera kameraman och dokumentera allt detta. Hej, hej. Tyst, Sebbe. Genom min revolutionära teknik... Nej, men rör inte! Genom min revolutionära teknik så kommer vi nu att kunna se denna tonårings minnen och tankar. Scener ur ett tonårsliv. Välkomna. Alltså jag är lite hungrig. Finns det något att äta eller mat? Vi har lite frukt och sånt där efteråt. Men drick det här nu. Förlåt. Ja, nu kör vi. Jag såg den på stan. Ja, i alla fall. Och då fick jag världens jävla superkombo. Och alla bara, wow, what the fuck, man? Och jag bara, oh yeah. De blå är bäst. Jag orkar inte mer här. Jag fixar. Hej Vanessa, hej. William där borta. Så jävla tråkigt. Så jävla ful. Så där ja. Nu är ordnat. Hon kommer hem till dig ikväll. Och du kommer få hångla. Okej, Hampus, jag kanske inte vill dela det här helt öppet, men jag har aldrig ens kysst någon. Har du aldrig kysst någon? Nej. Det är inte brunt svett, tjejer. Det är kaffe. Kaffe från Colombia. Kling. Tarkai. Nej, kanske inte hångla. Alltså, inte med tunga. Det är väl mer en liten puss, kanske. Inga problem. Jag hjälper dig med det här. Okej, klockan är 15:45 och Vanessa kommer hit om en timme och en kvart. Vi har massa arbete att utföra. Ta den här och så hånglar upp den. In med tungan. Eller, typ lite mer så här. Du, jag har en idé. Ja. Ja, jag med kysten. Hej, vill jag mamma? Jag stör visst, märker jag. Nej, alltså vi äter bara frukt. En fruktstund har vi. Men hallå, Vanessa, skulle inte du komma klockan 5? Vad är klockan nu liksom? Klockan är 5. Ja, jag får lämna ett tutteduvor åt dig själva då. Tror du att det kommer att bli konstig stämning nu när jag ger honom den här? Nej. Då ses vi nästa vecka. Ja, för vetenskapen! För vetenskapen!